A second chord? No. Poems, no less. Poems, everybody! The laddie reckons himself a poet. Money get back. I'm all right, Jack. Keep your hands off my stack. New car, caviar, four-star daydream. Think I'll buy me a football team. Absolute rubbish, laddie. Get on with your work. Repeat after me. An acre is the area of a rectangle whose length is one furlong and whose width is one cake. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Another brick in the wall. All in all, you're just another brick in the wall. Samma dag som jag spelade in det föregående programmet om det Gällerstad hyllningen ombord på evenemangsfartyget Kind vid Tannforslösa, så gav jag mig tidigare på dagen upp till biblioteket och stadsarkivet för att titta lite närmare på anfadern Axel till arkitektfamiljen Brunskog,
som under mer än ett sekel förskönat stadens scenografi. Min guide var Ronny Andersson, som jag inte mött när de här tulpanbilderna togs. Men det är han som går där med kassarna på väg att försköna de underjordiska katakomberna där Brunskogsarkivet huserar efter en donation av familjen. Ute till havs styr en fiskebåt längs en fri horisont. Den gungar så tryggt in mot hem som jag i din famn. Så länge vi älskar det är för oss. Solen går upp och lyser så för kärlekens skull. Solen går upp solskuldsfull, lyser för kärlekens skull. Högt på ett berg står en katedral och pekar upp mot skyn. Det är för himlen i dig och jorden i mig. Jag älskar bara. Solen går upp, solskuldsfull, lyser på oss för kärlekens skull. Tackar, tackar, tackar. För kärlekens skull spelade musikanterna precis innan jag skulle hoppa av skutan på kvällen. Och eftersom jag har en snålvana att använda det mesta av inspelat material så fick de också ackompanjera de här utomordentligt vackra ritningarna. Min gamla skolakatedral såg ni bland annat. Kärlek till den, nåja, till dess apparans i varje fall. Men nyss skymtade faktiskt en glasad tavla vars motiv jag inte direkt kände igen. Men ja, på väg till och från plugget så passerades ju det här fantastiskt formgivna huset. En del av ett 20-tals klassiskt kvarter. Det som finns vid museet Raoul Wallenbergs plats och alldeles bredvid teatern. För kärleks skull byggdes Elsagården till Axels hustru. Vi ska snart titta närmare på den. I trädgården inrymmes en annan arkitektonisk pärla, Linköpings katolska kyrka. Jag går in på hemsidan för att se vem arkitekten var, men hittade det inte. Det fanns inget skylt heller på huset. Dags att fixa det. På hemsidan däremot så läser jag om Sankt Nikolaj katolska församling. Lite om tillblivelsen. Fram till 1951 var antalet katoliker i Linköping ytterst få. Ja, de försvann ju med biskop Brask, som ni minns. För deras mässfirande och själavård så ansvarade kyrkoherden i Norrköping där en katolsk församling grundades redan 1897. Men 1951 anställdes cirka 200 arbetare från norra Italien på Saabs flygplanstrafik. Plötsligt fanns en större grupp katoliker i Linköping och för dem firades mässor någorlunda regelbundet. Som gudstjänstlokal fungerade bland annat källarlokaler
på Länsmuseet och Saab eller ett inhyrt rum på Frimurarhotellet. Ja, vi känner igen oss i nutiden. En donation år 1961 innebar att man hade en grundplåt till att inköpa en fastighet för ändamålet. De mest aktiva och inflytelserika katolikerna i Linköping bildade samma år stiftelsen Sankt Nikolaus. Man lyckades att samla in så mycket pengar till stiftelsen att den i maj 1962 kunde köpa in en fastighet på Teatergatan 1. Och på hösten samma år inreddes ett katolskt kapell i huset. Men kapellet förblev för lite. Tack vare en mycket generös donation från Holland så kunde församlingen börja planera för att bygga en ny kyrka. Den vackra kyrkan invigdes den 24 mars 1990 i närvaro av många av församlingsvänner och välgörare, bland annat representanter från övriga samfund i Linköping, med vilka vår församling samarbetat länge i ekumeniskt sammanhang. Parentetiskt, det finns ju all anledning att återkomma till stans kyrkor. Men det är liksom en fullständig dokumentär om brunskogsarkitekter är förhoppningsvis kommande filmer i scenarioserien. Arendalsscenarion, när det blir audiovisuell akademi och televisionmakeri riktigt på allvar. Med ett månadsmagasin om kultur, nöje och media för en ny generation tv-makare. Ja, just nu har jag ju fullt sjå att avsluta det här 12 pilotprogrammen och så mina memoarer som snurrar här i 366 kapitel. Ronny har lovat plocka fram lite fler av Axels skisser, så jag återkommer i en andra version av den här. Vi lägger ut den här så länge. Så se upp, så är vi snart tillbaks. Vad som är glädjande är trenden med öppna hus här i stan. Där folket åtminstone någon gång om året får blicka in bakom koncept och kulisser på våra kåkar. Ja, så här skriver det på en liten broschyr som jag fick i samband med det öppna huset. Ska vi se, Fontänen, det är en ideell förening som sedan 1984 svarar för drift och service av handikapp och pensionärsföreningarnas föreningshus. Över 50 föreningar finns nu som hyresgäster och bedriver sin verksamhet på Fontänen. Läs gärna om oss på www.fontanen.se. Fontänen servar föreningslivet i Linköping med bra lokaler och avutrustning till möten och aktiviteter, tryckeritjänster och allt som hör till ett aktivt föreningsverksamhet. Ett av mina favorithus i stan är ju den här gamla brandstationen. Se hur vacker den är. Och den kunde ha platsat i vilket Märklinlandskap som helst. Så vacker och så välproportionerad, ritad av Axel Brunskog i nationalromantisk anda. Han ritade också Vattentornet och Folkungaskolan som kanske skymtar här i bildmontaget. Och förstås min gamla läroanstalt, Katedralskolan. Inte bara att kliva in där är som att återdyka in i de tidiga Singleton-böckerna. Några som minns dem, ja, det var sin tids Harry Potter-litteratur. I min första skola, Södra Lenné, så förfanns hans sonson, Lasse Brunskog, som omsider kom att rita tillbyggnaden till skolan tvärs över, Norra Lenné, där vi gick lite senare. Nu varande Kunskapsgallerian. Lasse Brunskogs pappa förresten har... Nej, förlåt. Jo, det har han. Lasse Brunskogs pappa har förresten ritat landstingshuset tvärs över från gamla Lenné. Någon gång i min tidiga serie så gjorde jag en filmskiss i min, om de här grabbarna, Brunskog. Och de är värda en ordentlig dokumentär för hur som deras ritblock skissade mycket av stans scenografi. Så här skriver herr Elfström på hemsidan, Linköpings hemsida.
Brunskogs arkitektskontors arkiv. Linköpings kommun har som gåva erhållit Brunskogs arkitektkontors arkiv. Arkivet förvaras i stadsarkivet och kommer att vara tillgängligt för forskning. Gåvan som överlämnas av Lars Brunskog och hans familj utgör ett ur många aspekter synnerligen värdefullt arkiv. Den 1 februari 1908 öppnade den då 30-åriga arkitekten Axel W. Brunskog sitt arkitektkontor på Stora torget 5. Han kom att under sina 38 år som verksam i Linköping mer än någon annan arkitekt sätta sin prägel på stadens centrala delar. Efter Axel Brunskogs död 1946 så övertogs verksamheten av hans mor Herbert Brunskog. När denne drog sig tillbaka tog Herberts son, det vill säga Axels dotterson, Lars vid. Familjen Brunskog har således under mer än 100 år varit verksam som arkitekter i vår stad. Det är nog inte många svenska städer, om ens någon, som kan visa upp något liknande. Under dessa drygt 100 år så har tre generationer Brunskog byggt upp ett betydande arkiv med i princip alla originalhandlingar, och de är då förtjusande vackra bevarade. Det är detta arkiv som nu Lasse Brunskog med stöd av sin familj beslutat att som en gåva överlämna till Linköpings kommun.